Kristoffer Andersson, du kliver upp två hack i tränarstegen här och blir assisterande tränare till Per-Ola Ljung i Helsingborgs IF. Hur känns det? Det känns jättekul. PO känner jag väl efter en lång karriär. Vi spelade ihop för många herrans år sedan. Haft han som tränare. Väldigt kompetent och skicklig och duktig, så det ska bli nära att jobba med honom. Ser fram emot det väldigt. Hur blir det att kliva upp från ungdomsfotbollen upp till seniorfotboll och, ja, och ta den rollen? Det är klart att det är ett hack upp. Det krävs väldigt mycket engagemang. Det man märkt redan nu det här året. Jag vill att lägga ner det till 100%, för jag känner att fotboll är mitt liv, och att jobba med fotboll som jag gjort nu det här året efter spelarkarriären har varit fantastiskt roligt. Jag har haft bra kollegor. Jag jobbar i den förening jag tycker bäst om, och det här blir i min värld en bra ny satsning både för mig och förhoppningsvis för klubben också. Det ska bli nära att jobba med PO. Jag vet att det kommer bli tuffa tider givetvis, men vi kommer lägga ner ett väldigt hårt arbete för att göra det bästa av den här situationen som möjligt, och det tror jag kommer räcka väldigt långt. Hur enkelt var beslutet när frågan kom? Jag funderar inte speciellt länge överhuvudtaget, utan det är klart att får man den frågan så är det klart att man är intresserad till 100%, och så det var ett klockrent ja. Du har ju givetvis följt HIFs A-lag här eftersom du har varit i huset. Vad kan du säga om läget ni befinner er i nu? Nej, men det är klart att det blir en situation där det måste hända grejer. Det är dels en ekonomi som vi måste ta hänsyn till. Vi måste framförallt tänka på vilka är intresserade och lägga ner det jobbet för HIF som krävs för att jobba sig tillbaka. För det kommer bli väldigt mycket hårt arbete. Vilka har hjärta nog till att släppa sitt ego och tänka på föreningens bästa. Det tror jag är viktiga indikationer som är viktigt för framtiden. Det blir en resa för klubben och den börjar om i Superettan. Vad är det för utmaningar som finns där? Vi ska komma ihåg att Superettan är en tuff serie. Det kan inte, vissa av lagen kanske inte klinga jättestarkt, men är man i Superettan så är det tuffa matcher vilka lag man än möter. Vi måste ju som en före detta allsvensk förening gå in med det här med rätt inställning och inte ta för givet att det ska bli en enkel resa, för det kommer det absolut inte bli. Det första steget är ju självklart att samla ihop det här nu. Vilka spelare är intresserade av att satsa på det här? Vilka har hjärta nog för att släppa sitt ego som jag var inne på innan? Det är viktiga detaljer för att få det här funka, och det kommer bli jättetufft garanterat. Men det är mycket jobb och det måste vi åka lägga ner. När påbörjar ni det här arbetet? Det börjar nog så fort som möjligt.